Ja, det passar. Isländska lejet tar knust Skottland. Ja, Skottland var släckta samma lejen. Jag baseras när vi folk som hittar YouTube och här streamingen vi det samsända vi streamingen tja kringvartnon. Och vi folk kunde höra kunna rast 2 och mittlar.fo. Och välkommen till streamingen och till Beinleis utvarping. Distren som Skottland och Island här var simpelthen 2 imisk leia så Island vinner till 3 sätt. Vinner distren 3-0 lattliga och det är 25 nu vill det Chelsea till Luxemburg spalt. Det var Chelsea till Luxemburg och så var han första Chelsea-spelaren. Now it's the national anthem of the Faroe Islands. Ja, det var den första Chelsea-grunn och han var det så till Luxemburg. Och det är så att Luxemburg häver börjar till ändan mot nian mot Magnstøyne och färjar till ändan mot Faststøyne. Och jag finner vi marscherar till samma som gör hans fru Jensen alltid kunner och spytar vi marschen Han såg att vant att det var det någon idé. Ja, det är det. Jag vet inte vad jag ska vanta oss ner. Att han har desten som är för det här i Island boka i Skottland så jag vet inte ja. Luxemburg har det bästa liga alltid här till. För har vunnit sina dester. Och där skulle visst nog bara ha ett steg alltid så är det nog vinnare. Så till upp till föringar att täcka det alltså så och på tamma att han kan det bli nog spännande hvis inte Luxemburg är av där på den vägen det var inte så vis. Ja, det är så akkurat det. Och så var han domarna presenterar här i det och han domarna Tja Skottland han en skott han andra domare heter Grant McIntyre. Och så skulle jag ha mankliga lyckat namn här tja. Första domaren han heter
Han heter Jon Ola Valdemarsson, en isländare. Han är förstdömare. Och att presentera linjen här point för Luxemburg börjar in nummer 8 Simon Noais, nummer 6 Noah Wolf, nummer 9 Michael Constantino, nummer 12 Maximin Hoffman, nummer 11 Eric Webber och nummer 12 Paul Bollendorf och Libron nummer 2 Samuel Noais, nummer 8 är tvillingar till Luxemburg. Så där först ska det nummer 8 Julian West, nummer 2 4 Ragnar Weije, nummer 5 Göster Johansen, nummer 6 Jon Weije Simonsen, nummer 9 David Hansen, nummer 14 Jon von Rott Hansen och Libron nummer 8 Ottor Petersen. Och Abanchnon eller ja Chafarjon här är så Håkon Heinarsson han blev skatter han är så ja han är så inte vi men han ska väl Abanchnon och jag hade inte slopp att ta en eka in eller både om men en ölig smiter för förr. Ja, synd det Chelet nå spalte Bauer hin och lyssnar. Tar det här vi skift när jag säger lite uttalt då så spelar jag väl så när något lånta cha förton. Synd verkligt så Feldren John och vem näka hoven där så han är nog helt ut jag spelar till det. Men så nu kommer jag man får Ragnar Weije som kommer in han är resten Joshua Funches så gör och jag vant jag hade ett Frejas lossnen att köra han in. Ja, och så börjar vi där och tar bara gott för förjar Luxemburg servar en Mikael Constantino. Han servar och ger servefoil. Han ger servefoil och Luxemburg börjar vi att göra servefoil 8-0 till förjar. Julia West börjar kämpa förjar att serva. Champion hoppserv. Gås här och duckar Libro för att han tar heva ut av diagonalen. Där vill säga oj blocket Jocko ner tar fotboll stoppar där. Libro går backa ut av kanten. Där vill säga oj blocket Jocko och där i golvet han Trymans block här men kanten jag tar imon Shejaren han heter Noah Wolf han tar och placerar han tar färden bara av bollen att han mora till och vi kommer att blocket att det är äkta smart honom. Ja. Gott kantspel här och han jag lugger som teker färden av någon och sista ögonblick Arnan ska langa till så. Ja, och till 8-8 här och i första sättet vid Hötli och Halse. Vi tar upp på mina, vi blockar fyra och vi vinner bollen här. Två mans blockar här, tar nu Nucci som är kommit in. Han heter Ragnar Weije och så vart Göster Johansson tar bara och blocka och Luxemburg ner 2-1 till förjar. Jan Weije servar tar två bollen upp ut av diagonalen där var smasha väl Julian för bollen 8 från backlinjen vi får in på banan Ottor kommer backa så i rum Libro time mot ut av diagonalen för slå och pump locken Jakob väl och pump som är ett lar han rymlig huvud med faktiskt och slår pump locken Jakob och diagonalt och han tar samma kommer nu banan inne 2-2 här i Hötlen Halsef. Luxemburg förjar ut i distren till Luxemburg sen som hemmalig. Tar serva. Och vi tar med åter Julian kör ut av kanten till David loppsmarschar på tar få bollen väl upp ut av kanten till Taimon. Det var på boyplatchen Jokon eller mittenplatchen och Jon Weije ser man så kastas efter men får så inte 3-2 till Luxemburg. Ja, kan vi se med sig ja, 5 bollar det är snack att man kan inte stäcka ordentligt stöv på 5 bollar. Nej, men man måste jag hukte efter att hin och dösten och alltså det verkar som om att Luxemburg tar spela Lutsen de mer rutinerade än hin linje alltså där ger inte så några ungdomsfejler som kanske skottar och Isländer gör då. Så det var spännande så om man klarar att hamna upp vid stabilitet någon här som Luxemburg kommer vid. Ja, och här fick vi akkurat bollen upp till 3 mån för faktiskt. Det var bollen spel vi får bollen akkurat i rum och tar kvar i rum och så var part-time net ja var och bollen för net och så kommer ut av diagonalen här som görs det och måla bollen i golvet 3-3 vi serva tar bollen ut av backspike. Ja, här bara får bollen längt efter akkurat håller vi får fram och upp att kanten David Hansen där han ställer på platsen och ut. Jag sa han tar bollen in nu. Ja, men nu sitter vi också långt väck. så kanske kan det vara. Jag sa ju Charlie, jag var också 4 i som kommer här så jag sa ju Charlie om man var
Det är ganska tog ju så han inne vi sitter så länge väck. Det kan väl. Så är 4 till Luxemburg. Tjejer till Luxemburg kommer hoppser längt att och utrabat lägger ut över rätt patchen ute. Så är 4 och i första set här det är andra servefiler som Luxemburg gör och i första setet. Det är och i Höllin Halse det är EM-kapping och 20 män. Görs Johansson kommer hoppser. Tar tag emot Libro tar kors ut av kanten. Där vill ju blått och tar fotboll stopp där. Kör ut av diagonalen eller backspike. Han vill slå längt efter av annan åter med köra fingra sig fram till David och diagonalen han lobbsmashar bara i rum. Tar kör ut av kanten blocken kommer upp och blått Jokon och Raiko tar emot och så lägger vi måste ta emot rösten här. Vad ändrar så vitt sitta faktiskt. Han var ute så är 5-3 till 5-4 orsaka till Luxemburg. Ja, och efter det här alltså tar här var stor och höslö så det ur Luxemburg så det är synd att analys typer vi möter alltid en UJR. Men det var efter servefiler så det är tar trustan också när och serve någon ser för andra där och tar för ha långt och finge trutchar filer i set någon och till 5 poäng så. Ja, och det är näck och här kör vi så första servefile David Hansen kommer hoppserve och han får akkurat ut av backline. Så är 6-5 till Luxemburg. Det är kommer centra fast Höllna. Och det är näck som följer via Simons Annette någon. Och det är säkert föringar men här är ju utlandningar vet att skottar näck Skottland i hittar ju nästa point. Det var slia och den Simons blockar så kommer upp här att diagonalen men tar slå och i blocken och så får Ronchen att ta emot det över förstyra fullständigt ja. Så är 6-5 till Luxemburg. Detta är en ordentlig final faktiskt. Men för Luxemburg 8 alltså vinner Luxemburg 2 set här som distan så är tar vinnare av kappingen. Tar tagga så serva Otto teker vanligt motor han ska tillbaka så där ganska finka sig ner i allvan det är omgående gott 8-5 till Luxemburg. Han har ofta ringt och bestämma socialöta men han var ju så lavare snär till rönnan tacka finka sig upp så sen det upp. Ja, och så ger Luxemburg ända för en servefile Simon Noise andra snär tvilling de tar annars spelar Libro och en spelar Hevaren. Och han spelar Hevaren kom en hoppserve och servar oj nete 8-6 till Luxemburg. Jan Finn Hansen servar Libro tar emot så där man tar Heva ut av kanten. Blockar för upp Jakob här men för pumpblocken och så var 2 mans efter bulten här och kvartsna han räkar alltid nästan boar och ändar ut vid Askorna här av backvägen. 6 till Luxemburg. Här var hatta var synte kanske synte bättre att ta sig mitten så där. Ja, alltså han slår öl högt där snär alltså hade han nästan upp ur PU blotch någon kvar förra. Så då blev han också ringt på en väg. Och tar öl gott alla också där Luxemburg och så sig öl väl efter av Sten som vi då finns 60 och tar han time out. Men det tog 6 och 4 av dem Sten och det kommer från servefilen till timerna. Så det ser också en ekv om liksom hur man är. Så heter mamma och Jerry sen det bättre vi måste vinna några all upp isne på motorknopp och liksom komma igång. Vi släpper kör igång till att bollen blir outshot när man vinner. Ja, 26 Luxemburg första set och vi tar första timeout. Ja, som du säger det är ja. Vi har inte för era första steg men vi har bara 60. Ja. Och så kvar så Hinberg så vet jag hur Hinberg eller alltså kom från men ja, vi må igång på en eller annan mat. Så onkor man täcka ansvar och så må man bara röna vinna den första bollen och så tackar vi där. Ja, så får vi igång där här nummer 9 till dem server rum och vi tar emot här Julian kör för nästa boll rum så loppar han pointas rum och in han räcker in i här vi så i linje vi första domare här längdlinjen här. Touch tjej hade varit äckliga fixa Julian. Äckliga fixt. Hade ganska akkurat när man säger det alltså så det är Hevang som ska som täcker göra det här men som hinner isen är fullt tropp. Ja, vi tar serva vi finns botten och men vill loppa nu i blocken från efter Julian Hevar så Abel David Hansen loppar och på en blocken där och ner i spannarna. David Hansen kommer från B till här som faktiskt spannen för ska men ner backspike hoppar Arren
Man hoppar Arne Alvsen ja vi känner på netmon och loppar bara ner i spanna point fram 28. Vi har inte tvär fixar detaljer point att han time out. Ja, 2 goal upp så det är ganska maten att göra det på. Ja, och så får akkurat bollen i rum här där han kommer blocken från akkurat upp och så blir han akkurat Carter och Julian väster 8 på banan där för bollen inåt där. Och så för han i Luxemburg och tar upp på kanten och vet för upp på block här och så är det upp först. Block runt Åkon är nät 11-8 till Luxemburg. Det är synd av folk men i halt att det var ganska mål Disney jar. Ja, jag hade det Eisne faktiskt. Jag hade Eisne var mer jar. Jag vet inte om det är något annat som är galet eller är det jag vet inte men kanske det komma. Det kan vara. Ja, till det förka förmålagar nu vinner för en Serbia bara kant med smash och smash slår ut blocken och ner i 11-0 till Luxemburg och så där säger Rancha Görstor servar bollen akkurat ut av backlinjen. Så jag var förgaren trutchar 2 servefaller nu. Och i första sättet till 12-0 till Luxemburg. Och nummer 1 till Luxemburg kommer och servar Erik Webber ett run vid 8 minuter. Julian Kör Atromsel Görstor Dignalnon han slår ut blocken och in. Atler 6 man av banan är framme vid nätet för att säkra den här bollen och bollen för oj blocken till Taimon och för en penna boa på att spelarna dyker ner point vid backlinjen till Åkon 13-0. Ja, så det OF här skulle vi ha ganska värsta centimeter och säg bättre av Ötlund så må ha omkring långre att attacka så här laserbollen där. Ja, och så får de man kan nästan se en servis här ett var servar och så skall Jan Vaje tar emot och omsamma så slutar från backa så finkas där och bollen för bara mittelhänderna John ner. Första mot Luxemburg tar servar vi får upp på kanten. David Hense kontrollerar smash från kanten och i blocken jag tar emot och han fer ut. Första touch till Luxemburg och här det ska lyckas sig Jakob. Tack för det och stövan här är nu 15 touch tar slå en boll akkurat innanför nu vi blockchocken är uppe men tar få 15 touch vi får bollen vi tar själva vi har bollen upp Julian här var Tromsö till Görs kommer och slår och här är en stor blocker för blocka av Görs åter och i golvet 16 touch det verkar som det här var stilla blocken nu eller Lisa väl på. Ja, det har där ja och alltså tar standa väl, tar spelar det väl och akkurat som Huxi är nu början av det där spelar rätt stabilt alltså tar ja, tar Jerry så rädd jag har sagt. Där spelar bara akkurat det där skuld då. Ja, och nu vinner förra poänger. Det har slagit bollen med slin oj blocken så man och tar push out. 16-11 till Luxemburg. Vi ser vad tar upp på backspike här Dignalnon där så det är A position A utan och tar så oj blocken och gör akkurat det som är bra så att och tar det en block out där. Push out utan. Seichan 11 Luxemburg första setet. Vi är i Hötlen Halse och folk har flera mål lägga så gärna distan det kan föra mittlar FO och första play här vid rast 2 lock och tycker har kunna frekvensen rast 2 frekvensen. Det kunde sucha distan ösnä vid samsända vi kringvarspe så att till sucha här och till höra och ösnä här på YouTube kväll vi ser här så att här runt runt det var radio och vi gör från här tänker bara ha vi till höra och här ta här kända och så jämt vi mynta gaskna här 16-12 tar vi får bollen när jag inte kör en gradspalt i rom finkas i rom tar tacka för kör ut av kanten och slå Harsle i blocken Jokon och vi blockar var ut till Ascorner 18-12. Jag vet kanske ser inte motfallande utföringar. Jag har alltid manglar lusna geister. Ja, absolut. Det manglar också så går så
Alltså bara nu så är det fuller dominans till Luxemburg och att det nu en go blocker till dem att han har all upp och alltså det är tabloerar så det ringt där nu att de kör för någon och där så jag center att det är med smält i Louis center. Men det är chanser till dem till hvis inte klarar detta sätt det här så är det nöjt att klara det nästa sätt. Och det här är inte Geras. Nej, nu vinner där en boll till blir 19-12 och så nästa mottagare Jokon hon ändar vi att 19-12 servar där Rome och mottagare Jokon ändar vi upp i första domaren och så tar Reik och timeout med all skyldigt. Stövan är nu 20-12 till Luxemburg här i första setet. Och för jag har tagit bägge timeouten som där här som där är lovliga till kunna häva och i kvarjon sättet till 2 timeout per set. Vi såg ju ner att Luxemburg har sittat sig att en sån linje ta i han servar och att det här är inte ja, alltså ordentligt blockera för kvar servern där alltså jag hade server planlagt ut. Han har spräckt det. Ja, att det är benchers. Det är det. Att det är väl planlagt, ja, allt annat pen. Han ser ut att serva bara inte bomba där. Ja. Och vi har en skärm att skjuta framåt så vi kan lyckas skjuta centra undertagen och tar så att han timeout här så vi tar vi till motor och tar akkurat det samma här vi ser när tar alla sätta sig över motor sticker nu åter nu skjuter vi det direkt på den vägen och vi tar David Hensen slår bollen och för väljer fram ut 1-2 till Luxemburg nummer 8 här är Luxemburg Sima och no ice servar han och Serves från och server helt åter och dyker point Arne Backlund 22-12. Jag heter sett er väl vill jag säga. Ja, det är nog inte över åter och i heter sett här så vitt alltså där ser till att komma igång till nästa set att få några goda bollar nu och köra och spela verkligen köra och så annars komma igång till nästa set. Det är egentligen tungt hvis man häver att det här modlöse så blir det egentligen tungt att komma igång. Ja, 3-12 köra bollen upp på diagonalen och han var slien längt ut. Här var det Simon han servar den och point to pew nedkanten en svär serv boll kommer akkurat in och Otto för backas där Julian rättar han akkurat och Otto går bollen i rom och tar heva bollen point upp av mina blocken Jokon vill förstöra över här var det efter så att tant block Jokon Mimar han ska leverera för upp vid här när han vill förstöra över och det var slig nej, runt blocker för total. Ja, smart att vara hade sett det lugga som punktum och chatta man här att det att det ser det syndrom hur så går sett i värde allt ja att det akkurat har smashat öle har så gott. Jag ser att det här och kanten och allt det att här har vunnit nästan alla bollar har det torget nästan att säga alltså som där har haft allopsmässiga alltså så där vunnit hela fredagen nästan. Och det är inte no gott. Det här må ha ankran blocka vi går så ankran om så är inte ankran defensiv block så vi får bollen uppåt. Så jag heter inte arbeta vi alltså det blir stilla. Men är så störst ros till Luxemburg i alla där då väl vanligt typiskt är man ser sig unga spelare ner så vill jag att släppa slå ner och tror jag med Linna och annars bara liksom lamma till men jag ser viska olja closure för noftier slå högt och längt och bara pumpblocken så sårt det tror jag inte möjligt att få något gott. Nej och jag vill ha inte det här var så tror jag måste slå i hela kan nu men ja det är snack mer att säga om första setet så. Glöm det, han lär vara. Ja, vi lär färra hoppas spelarna att höjsna. Här är det tack till Lyka Iver.
Jo, det stämmer. Så här var där vunnit den här så kappingarna och ja, vad ska man säga? Men det är ju inte motfattligt att spalte som drömmar och gör det första och mot Skottland och täppa akkurat så. Ja, det var en fin dust då var det och ja, alltså han det ser sig sjön det som spår en tror två är till tungt alltså om du vill till lite så är det tungt att spela en sån dust och men he vet att det är runger och det är till den där så igen så där borde för inte så och nu är första stiget kommer ju gå så nästa sätt så ta kanske nu ta hoppas jag nu. Ja, men det har Nilsson Luxemburg för och Tjomen och Julian West servar första bollen i Örnsättet till 8-0 till Luxemburg. Och Julian West så servar att kommer nästa boll och han servar simpelt den i nätet. Han servar i nätet så det är 8-1 och så servar tar ju rum och vi får bollen upp på diagonalen. David Hansen servar väl i rum. Tar får bollen ut då. Det var bara backaslag i rum. Backaslag Julian Karbolten är dubbelslag för Julian. Två värre så var dubbelslag för Julian. Och ja, det var riktigt han ständer vänster front mot nätet och bara så mycket nätet och till 2-1 till Luxemburg. Ja, så han just analyserar så är han nog väl dömd i nät så jag hade det sort som har hänt man får inte alltid kontrollera fingrarna just. Nej, och David Hansen tar sig var vi får ut David Hansen akkurat och i blocket så där och så är det för så blockar David och ner tar få så första boll till rum vid köra bollen ut åter till David Hansen. Han är diagonal någon akkurat nu och så vill köra tar upp alltså inte diagonal och slår mitten blocken och ner i golvet 3-8 till Luxemburg här gör en sätt. Ja, jag är en motfall ner alltså. Ja. Det var som luften för nu mer ösnö. Ja, nu på nu vi tar sanna kaduster där som har varit värre än det här man vann ju lokal så ta börja nu. Ja, och tar sig runt det tror jag Luxemburg och vi får akkurat i runt där så han duckar och tar få akkurat upp ut till diagonalen Jakon och tar fått bollen upp går ut av diagonalen och i blocket Jakon och jag finner akkurat för i balans. Han ränner få foten och sparkar bollen upp men tyvärr så har han inte akkurat i balans och han tar mer att han ska fram efter spalten. Så står han 4-8 till Luxemburg. Simon Jataimon Noise Sima och Adrian och kostar ut last här. Så jag vet att jag nog någon rätt. Tar få så bollen efter loppan och på Jakob Luxemburg vi kör oss ut av diagonalen David slår upp blocken Jataimon och ner. Smutcharen här han är Mikael Konstantinov och han sinkelblockar David. Så blockar jag dem sitter väl 5 mot Luxemburg. Ja, där spelar väl väl. Hvis man hickar ut så alltid går så kan man hicka ut på tamatan att det lyser det gott ut och där spelar det går att floppa på nu och kanske säljas när ett lån här. Jag hade han över hvis han inte blev gå så när vi är matchvinnare att han kanske vara i hindust någon ice när han vinner helt öljande går väl där. Så ja alltså ja det är vad jag tror man ska säga men vad ska man göra det är bara köra det är simpelt bara köra röna mamma röna mamma går så röna spela för sin chans det är så där mark kan man köra nej och Raiko har Petrovic tagit första timeout i Örnsköldsvik för förjar så till 6-8 till Luxemburg och 8-0 och 16 till Luxemburg. Men här är inte färdig jag har som sett någon så vi halta vunn väl och är uppe. Här var det Timon servaren. Sima och Noise. Han kommer en hoppserv. Åter tar möter Julian här var uppe mina. Jag finner för lockt och jag finner där Färbarbotten slian och in ett akra för lite luft under där bollen här. Så är tjej och ett Luxemburg. Ja, man må göra bättre men alltså man får ni rum att lugga väl alltså gott nog i Heaven och när la men alltså han rönnar loppan och jag vet inte han loppar han till syna lockor alltså ta movet alltså rönnar göra bättre. Ja, och så får tar bollen serven rummet fingrar så långt efter tar ut av kanten och i blocken Jakob och
Tush out, block out utav dem. Det var tush här i blotchen. 8-8. Alltså tar hoppa, alltså tar ju privat blotchen där slåa så som du säger att vi ska bara spela defensivt i blotchen och få bara bollen upp i luften. Ja, alltså ja, det är defensivt upp i luften men så må man välja längre åter, ja. Ja, vi drar ja. Så men så man väljer längre åter, hvis man defensiva block så man väljer längre åter. Och det är alltså en fin taktik det här, det kan man gott göra och det kan man gott vinna distro på hvis man är god i världsspel som förkan döms är då. Men så må man följa instruktionen alltså. Det är det. Ja, vi vann akkurat när en Chatham körde Ivzak, han kommer backspike 8-2. David Hensen server och tar få så kan fingra där runt lockon. Och Ottor har tagit emot och så kör det ut till Görs Johansson att signalen han slår mitten blocken och mottagaren så tar ända som popcorn ända Oxens med Lasgarner. Så är 8-3. Det var gott att såja. Ja, och alla första ordentligt all uppe alltid så ordentliga smash som vi det var så och Görs gör det ordentligt gott här och rönnasta bara runt om blocken och ta kvar den för. Ja, David Hensen server akkurat efter nya telefonen väl upp loppa så på med från kanten. Och Ottor för så kör bollen ut till Görstad signalen här väl gott kämpa här det var ordentligt gott där. Han börjar så ping pong bollen tar första bollen upp Ottor kör så backas det ut av signalen till Görstad men han får inte tillöp han hoppar bara pointar som center och han kommer väl upp på 8-4 till Luxemburg. Och då Hensen kommer under hoppserv. Längt åter tar få Fedran kör ut av signalen det var blocken Jakob. Där utblåsten Jakob och det point 8 för spelarna ner så är det 24. Ja, men så är bättre ut nu. Alltså bättre på damma nu lever vi då. Och nu är blocken här om Shanna här som man ska vara. Så då vi ska se mer strukturera nu så det ser långt och bättre ut då. Ja, och här var fick vi en gratis boll kan vi säga. 5 en ja nu så tjej nu charge att de där han servar ut serval 95 Jan Finn Hansen för förra servar längt att Libro tar emot dem för heva ut av signalen är sen det Edvard höj är där rollet av faktiskt han ser rätt rollet och gärna blocken halt jag kontrollera och bara för point en maskin jag får sent med där på händerna blocken och det ner att för 25 han läste väl Edvard dem. Ja, jo, det är helt säkert, men hinvägen tar man hur fincher liksom blocken och liksom fincher han bant upp. Så har blockaren liksom just skjut och så må hinner få han upp att det här då till han tisch så såna att det snär bollen för också högt upp så han må upp att då. Men så i mitten så vinner vi åt alla uppa och till det som har manglat ju första sättet ganska. Det ser på engineer nu ett service och det är det som manglar i första sättet. Det är hoppas Ranek på en väg. Alltså på stämning och annat. Ja, då nu knappt så från 25 och 26 till 26 nu på en väg innan så på en stotta toy. Att vi får ett först nämmer bollar kan vi säga. Ja, tar nämmer bollar då och nu är bara att ja, liksom halta Steman där. Och Görstor servar är för och vi får akkurat rätta bollen tar loppan och här kommer Ottor och vi är för på bollen akkurat Pandegag tar går ut och signalen loppar på Markon Ottor är fantastiskt. David Hensen för att signalen loppar på tar få bollen upp för backspackar och tar går ut och signalen slår kontrollera och en tremans block här. Och väl Lisianon 11-tjej helt att kanske ett tremans block var ett overkill här. Ja, kanske ja. Jag säger att de kanske tror lopp från Timon och 2 för Ockar så kanske man skulle läsa det att de allra helst inte för att bomba till och så bollen där då. Och nu är det snart Edvard för natter och han ger servefoil 11-8 till Osland här i Örnsköldsvik vi är i Hötning alltså till EM capping för 20 män. Och står 8-0 och i setton till Luxemburg. Vi gör så att 1-0 till Luxemburg. Vi ser vad tar få bollen ut att kanten och han ser tjejen loppar och blocken tar i blocken är klar. Sucha lopp och trusta lucka bollen ner och i motspannne. Vi vinner bollen här 11-0. Ja, och så är vi åter i dösten åter. Nu börjar vi att spela mer som en lig. Och ja, kanske sett vi dock förtölja här. Att det var synd. Ragnar Weije kommer in hopps här och
nästa vid nedkanten, men när så när han är redan när Johanna tänner och bara efter akkurat 8 för nu. 8 för längden här så inna banan om 12 nutche till Luxemburg. Så är det tjejen till Luxemburg, Noah Wolfern att serva. Kommer vi när hoppserv och på ligger ner kant någon från David Tegmotor kör ut av kanten till David och snön slår i blocken tar få bollen väl upp så kör där ut av kanten lopp på pom David Hansen Tegmotor så är Ivertrak att det var fantastiskt 12 touch. Ja. Nu där gör några fejler här. Jag alltid det särskilt att ta trubbelagar ta i Librechata mon för heva ta hevaren kanske över mot inte. Ta värskat som om att här har lösen och trubblag om vi ofta nöjt att loppa här bollen här. Han ska gå server från förrjun nu alltså alla goda server vid det här nu. Här har vi börja få spärkliga trubbelagar vi server någon som akkurat förra kommer vi. Ja, och till försök när var så hårt ett oil här. Jan Vaje servar goa server om tar tag emot det blir som popcorn mottåga att bollen ändar ut vid Askarners när nästspelarna kan vet han kommer och när så bandar någon som är här och han sa att det var gott där på som bollen är tappter och ett vet inte tag så Menjaren till Luxemburg timeout. Det är så 12-11 till Luxemburg här i Öronsätten. Och till 8-0 i Sätton. Och ja, detta är alltså vinner Luxemburg detta sättet så är alltså förra är det nummer 2 det kunde inte bli välja till. Island är nummer 3 ska ta förra men vi vill ju gärna bli nummer 8. Ja, det vill jag vet här ja. Och det är ju alltså så hvis inte det är helt för så kan man skriva så övertal hvis man vinner bollen ner så Sean de nummer 1. Ja, ta kommer vi få finna Magnus ganska långt kan här i flabbasambanden som ska svära på spårningen. Och nu funkar vi bollen i rummet, tar du loppa bollen eller kontrollera loppslä, blandning av tog. Och vi får i kört bild på kvinna bollen inte har hållit att det backen så 13-1 till Luxemburg. Touchar Time Chamber stansar längt åter och för längt typ bättre för Jokon. En servofile och i halvtid det ligger om 2 servofiler pass till Färjar och 2 Färjar 2 Luxemburg här och i Örnsätten. Och stövan är 13-12 till Luxemburg. Julian Wester för natta serva. Julian kommer igen och hoppserv. Längt att tar tag emot där. Ettla möter men där får så upp ja, det gnallar men han kommer kvar backa slag i rum. Vi tackar för en gradsboll till Julian kör att Tromsø till Görs där att det gnallar någon och han står i blocken och bollen teger in ner kanten så han teger en låt gärna Geminier och kanske förstår Jan för den här som ska säkra. Ja, men alltså synd för Brils alltså så att Raiko han kanske är en allelo som att helt stand upp och standa bara under blocken och ta kan få en roll ju. Det är synd för Brils vill jag kasta och ner ödlorna. Nu fick en gradsboll här. 14-13 till Färjar där vi ser om och jag hade sagt sånt där kommer så som man vi fick han hade täckt med fingrarna lägga där. Ja, alltså kicks från Luxemburg åter som ger upp för poäng. 14-13 till Luxemburg. Vi ser vad tar få bollen ut av kanten tar loppa. Vi får bollen upp Julian Hevar ut till den han har Ragnar Vaje loppan i rum tar få bollen upp till gnallen och slå kontrollera och i blocken Jakob. 15-13 det är en 5 bollar här där bara kontrollera slå och i blocken och nyer. Jag får näck men på händerna över så såna att han förnyar hinmen alltså ena så grunden han för rum eller akkurat med till simpelt att vi hoppa bant upp och inte går händerna i rum nätet. Det är pura enkelt. Jag vet att alla ringt att göra men alternativ är näck värre oss. Ja, och nu fick han en gradsboll mot Dagen Jakob blev vanlig och för att som och här inte 16-13 tar servas åter och vi får han ut på signalen och där ligger platsen till Diamond och ut. Block out. Så blir det 16-14 till Luxemburg. 16-14 till Luxemburg här och gör en 8-0 till Luxemburg och Jan Fernandes servar tar få bollen ut mot kanten och i blocken Jakob och vi blockar ut till Luxemburg men tar slå i block Jakob och blockar center där som skall
Här kommer alltid tar komma i rum här och lyssnar men vinklan tyvärr mer ut från banan och han ändar vi att vi är ena flaggdomaren här av Luxemburgs hållen utanför den. Säger han för Luxemburg. Tillvart till dem Jamal hoppserv. Ragnar tar motor. Julian Korbacka slår upp till han ytter och gör större han kommer till knallen och Mora till där motor kan köra Luxemburg med popcorn och ändrar att det blir backwedge när jag först ska skåra någon. Hatta damer och Tlanskåren där och här är en gott Louis. Sejan 15 till Luxemburg. Ja, det var gott slä av Görstor. Nu visar han efter hur så går han ner då. Tar slå så och i blocken är Sejan 15 Luxemburg. Vi där ser vi att slå blockchocken. Vi får bollen där Hans och Karl Finkas live room. Tar kör ut att signalen slå åter blockchocken. Vi får att vi spelar defensiv block och får bollen upp ut till Görst och han kommer en duntorsläg här tar mot så köra backa släpper i rum. Och vi tar ett motor till master upp till Görsta backspike och tar få så åter ut att tar signal där han loppar och på gott det till bättre gott att dör. Julian hävar ut till Ragnar och åter och åt där på inte platsen och åt från nästan som har fingersläpper i rum och ut av kanten och oj tar vi slå akkurat här är Rinkja bara Demon och komma och blocka han är akkurat där och hinner ända vi första domaren ska ränna in mot andra domaren här och blocka han ska ränna nu 6-8 meter på så löte och Kim får slå upp så är 15 till Luxemburg. Ja, det har positiv bultor Ölja Gauto L här med den linje och ser det går spalt alltså jag får inte. Ja, han har hämtat an och vi tar motor men Julian färd bollen väl högt upp till Görst Johansson han spelar åter så kommer han vid backspike här i position. Ja, oj då. Och han kommer högt och slår och i blocken och ut. Ja, det var fantastiskt. 18-16 till Luxemburg. Vi vinner botten. Ragnar Weiss här var. Tar tag i motor. Korra upp av Mina. Och här är Pascal i chocken. Mer ner där. Men han är förstått. Han kommer inte i rum. Och det var hens någon 19-16 till Luxemburg. Ja, efter blocker. Man koncentrerar och kommer av Luxemburg. Få hensna i rum till... Jag får nekva bultar nu. Får nekva Pascal här som hämtar nu i chocken allt. Ja, nu är 16 Luxemburg servar till 16 Luxemburg. Julian kör nästa bollen i rum får detta upp ut av kanten och slår i blockchock och vi får han upp. Julian kör ut av kanten David när nät något och i blockchock tar vi får natter. Så vi bara där Julian vinner i blocken men tar ut av backspike. Och vi vinner den bollen där. Här blir fyra bollar han kommer angående i rummet spatsen här. Nu Sejan till Luxemburg och gör en 8-0 och sätter till Luxemburg och vinner Luxemburg hetta sättet så är det nummer 1 kappingen men vinner vid resterande 3 sätten så vinner så är förra vinnare av kappingen. Och vi ser att tar få akkurat kontrollera på Korbackas live room. Vi får bollen ut av kanten till David han står oj blocken och ut. Oj blocken till Diamond block out och tar vill ha att Luxemburg vill ha pojka första domaren och se att spelet är ute. Första domaren säger här var touch out. Nujan vi tackar för till Luxemburg. Ja, så fysiskt och nu börjar det bli ordentligt spännande. Det var gosslä av David och kanten gott allåt. Ja, vi ser vad tar ut av kanten slår i blocket och vi får bollen David Finkaslä ut till Görsta backback han loppar tar få Backaslä upp på kanten får blocket och ja! Så då ser jag Libro kör upp på kanten där man slår i blocket och nästa match tar man täcks upp på foten och bollen för vi en rakett för vi point upp från hjörnet längt att så är jämnt där i höllen alltså Nujan och Luxemburgs vänjaren han heter Rango eller Krivo han tar så sötna och sista timeout och i öron sätter hetta dagen och det du jammer. Ja. Ja, nej det är gott. Det är verkligen gott. Och vi låt kon längt att rum och åt och spekla upp att Lucas så igen ta 8-8 eller vad det var. Och är bara blir bättre att tunna och Görstor spalt som en brantor. Jag säger han ska bara ha bollen och högt så ska han nog finna det. Ja, han hoppar högt Görstor så och här gott loss att köra bollen högt upp. Ja, och gå en teknik gott slä alltså ja, att tunna gott slä. Räcker han väl allt och så han ska bara föran alltså. Ja, Jan Weiss har fått bollen upp på backspike, slår runt locken, Görs går bollen upp till David Hensen slår i blocken och ner och han var en kämpeblocker för han var Lloyd Gerard Joker om honom. 20-19
19 till Luxemburg. Gör en sjätte nu gör där en utskiftning Luxemburg. Ut för nummer 2 Maximum Hoffman och in kommer nummer 6 Noah Wagner. Ja, men alltså nu jag har alltid sagt att nu må alltså hinner in i kampen av Lutsenter. David Östlin bollar och blir en block av nu må han finna på något annat. Man finner på något era lossner. Så då nyttar det inte bara bomba till och blint och liksom våna att gånger. Ja, vi tar oss här och vi tar Karin som gradsboll i rum till där. Tar få bollen väl upp ut av kanten och hästen är Nutcharn här han kommer högt upp och där akkurat fingrar blockchocken och ner i golvet här alltså 21 till Luxemburg 8-0 så servar där Go Sergio Timon Julian kan nästa boll till rum och Mundi Ednast tar ut av backspike. Här slie vi må få första till mottagaren jag kan dra i rätt så Timon tar få bollen upp ut av kanten. Då är blockchocken vi vinner och tar få akkurat bollen upp. Vi får första boll till rum. Julian hävar bara ut av kanten till David. David loppar han på med att få akkurat bollen upp packa sig ut av kanten. Här hoppar han över. I återtäcker motor han för runt Luxemburg åter. Tar tag upp med mot ut av kanten efter slå i blocken och ut. Block out. 22 till Luxemburg och nu tar Raiko Petrovic vänner som för 17 och sista timeout här i Öron sätter. Det var nog han så att här tar tag timeout och här ger akkurat så där vänner kanske och sagt vittar och nu är 22. Ja, det var alltså det att skolt och där nu så kan Hitler gott få ett gott slä och juck någon och så det är en passage av det hela det kan man inte missa mot av bara det händer då. Så man måste inte reagera på att alltså att hinner få och gott all upp. Det kommer hända och så vet så hör Justin jag vet någon att så jag tar här var spelare till att slå pumpblocken och allt möjligt så skolt höll sig det gjort det och så man måste inte missa mot det. Det är simpelthen bara att köra. Nu är det Attor. Ja, och 6 damer servar. Han har Noah Wagner servar längt och ut. Ja, det var dåligt att damer åker väl. 22-20. Nu skiftar där så ut den här transformen som Jannes ner. 6 Noah Wagner som gör det. Han skulle bara komma in kanske serva. Och toucharen kommer in. Maximum Hoffman toucharen är en mimauer. Vi tackar för den här bollen här. Och så är 22-20. Julia West servar för förjar. Och lägger och ut 23-20 att det var ja helt jag var millimeter om man spalt för ut i den. Ja, det var inte längt men ja, det var nog den rätta avgörden. Synd det det var verkligen bättre att täppa någon. Jag tror inte så Luxemburg tar sig bara inte få bollen mitt och vanligt mottagare men tar vi får bollen in på banan. Och i Rom tar sig ut av kanten, blockar vi Jakob. Yes, och då tar vi få bollen upp åter. Leipro kör ut att backspike tar häva bara i Rom. David tycker väl emot Julian häver ut till Görstad. Dignalen och blockar sig mot tar bollen upp åter. Ut av kanten. Nu lopp och på maken ner och David han ser inte kanske bättre för tar vet inte. Tar den hitcha kvar att det ringt av Gerard Gavi 24-20 till Luxemburg. Att det var ärligt. Ja, marginalen nu är inte vi och akkurat nu så att det var rätt ärligt. Ja, en fingerspusher kommer an och ja. Ja, det ringte vidare. Jag får inte till Luxemburg till Seppelt. David Hansen kommer upp här. Slär bollen och här får det. Här får det 25 David Hansen upp på diagonalen. Han slär bollen. Han kommer högt upp och slär han rättliga väl alltså. Inte det här gör men han är akkurat åttavne. Det är marginalerna som är med Drakon. Ja, han har inte haft inte varit så helt gjort det. Han har kanske inte varit så marskantor som är hinna dessa hindesner alltid. Alltid att visst här skulle ha några chans emot en sån här lige så ska han ju isen upp i kamperna och han har röna vinna i sina kravaltar och jobba hinnom branschen och sånt. Ja, det man. Och vi får information om att folk hittar Drakon för att runt om och i har någon och det såna så är onkel i Danmark och så jag tror och vet onkel ganska ner hinmänna gör när vi Karibien alla långa sura ett Richard Royce nu jag tror först ska floppa eller ja vi utlänningar vi gör snä 25 Luxemburg framåt 2-0 till sig till Luxemburg häver
finns 8 steg minimum på hästteston och det är nog att ta i bort och tar här var 6 steg. Undan hästteston följer 4. Och så jag vill säga att Luxemburg har faktiskt 6 steg nu och följer kan maximalt få 60. Så vi sätter lycka till turnen här i Crossley och domla ner och jokna center. Ja, det gör vi ett andra plats det var säkra i Östlandakon. Östland säkra och en andra plats. Vi det för en gång till 3-1 och till 8-0 till Följar. Vi har vunnit som sån alltid första bollen och i kvarjon sett vinner vi första men vi där vi framåt nu går så kan man säga det men det är bara vi första bollen 8-0 och så blir det 8-8 och så får jag ta det center fram om. Ja, vi vet inte om man ska ta sig en skon kanske lycka och bjuda dem välkomna och något. Det var spåring för fascinerande but if you're streaming on this video on YouTube, welcome. It's we're in the Faroe Islands. Champion. Peter Enberg från Åland, välkommen. 8-8 där och vi serva vid fotbollen upp här. Ordentligt duell bara inte över i platsen till Timon och att Rockon nu flyttar han. Oj, 4 bollar. Vad var kanske Jordan? Ja, han är nog nät någon här bank han dömde 4 till och Ragnar. Rör akkurat nät här så ja. Ja. Han gjorde 4 bollar ja. Ja, var det 4 bollar. Okej, jag tror han dömde 4 och nät någon. Okej, nej, jag så är vi så skatt. Men att till det som vi alltså ja, alltså jag vet jag hade Luxemburg Telly är så gott att jag alltid att man ska bara jag har inte sagt det för alltid tar man tar kvinnor av spel. Man ska på en eller annan sätt ta det som en upplevelse och ett mål kanske akkurat mer motor till att nu ser man ett li som Eisner ungspelare och gosse Bonner där är i spelen så legala. Tror jag att jag tycker alltså rent tekniskt och styrkemässigt av allt det här så kan man gott mata sig vid hinne. Inte alltid kanske gå i hatt och sånt men i ödlen hinnon punkten här. Men så är det lugga som att få utveckla det här hötte liksom där på vägen. Sen det för kanske då som man spelar och spelar shot han lär dem alltid manglar liksom.
Ja, det är 3-3 här och tar ha serva till Överlock och vi må köra fingrar bara slä i rom. Har vågat högt backas ut av kanten tar så östen fingrar slä vi tar emot tre. Åt kör backas ut av kanten där så mitten blocken vi får efter först vi köra bollen ner men tar tyvärr får upp. Ja, diagonalen där så block Jokon. Ja, Jan Finner som är blind här nu han kör upp till David och David slår han och ner till han. Ja, han själv där chatten. Han var ett akkurat han jag här. Men det nu är bra nu Jan Finner Julian Westfall nu och Jan Finner Hansen blev här var det. Ja, nu prövar och något och till är möjliga för att få Lutsen mer blocka Chadamont Jan Finner kommer kanske ta högre upp blocken och ränna få stäcka den på handamattarna. Så det är möjliga ett svär på att ansvar. Ja, Julian är Jan Finner är sånt här rumla hackre en luttar touchen där hackre en Julian Jan Finner så det har hjälpt bra isen här. Nu är 4-4, vi vinner ett gott smash så kommer Ragnar gott server room about och tar få bollen och tar första bollen som upp och ner till vi trustar lägga ner tar få hans köra finkrasla i Roman ut av sylen 5-4 det färjar. Ja, alltså vi kunde gå så det är gott så att vi svär vinner distance tror jag så här man går så spalt ju ordentligt upp i motor. Självante ska man ta. Alltså det är en ära ut och vinna så en prestige ut och vinna mot en sån läge självförtroende ska man ta. Så bara tror jag att man att följa blod nummer 2 i en sån EM-cupping det är säkert sportsliga totalt godtygas. Det är slett överhuvud engine skam. Och hvis man så klarar att krydda vi att vinna ganska mot eller geva en sån här lige motstånd och så är det super alltså. Ja, nu vinner tar en boll här det är 3-2. Nej, det är 6-5 och säger med det är 6-5 och tar vinner servan för alltså ja. Och då är bättre där Edvard Diamond. Han kommer hopp serve och servar ut. Servefile det är som första servefiler första servefileren till Luxemburg. Och nu kommer så andra domaren och tar sig och reser först tar sånt här och skiftar ut det tar som upphittingar och någon där kvart är nu här. Tar spelade kommun men alltså nej. Okej, ja. 6-6 och block tar kommer ut av kanten och vid server rom och tar få bort upp ut av kanten där slit diagonalt ut av banan och så 6 till förjar. Hade inomhuses joke där vi som vi hade för men allt där Lena och jag räckvärst alltid inte att det är lov ta man ständer där. Man ska väl ju innanför dessa striknar där och så är det väl alla kroppen. Ja, och vi tyvärr det gör vi en servofile han är evigt sagt han servar halt det var görs när min själva kvar där här så han är halt han får sitt åt ja till tjej tar sig vi får bollen upp och till möjligt tog han ta emot till min rot lockon vi kör upp på backspel till Görs då där han kommer högt upp som säger alltså bollen är upp högt upp till Görs då han slår tyvärr ut av så linjen där tyvärr ut och ja det är förtjänt en bättre lackning 8-6 Luxemburg. Ja, men hade kännetecknar Lutsen då distance som eller gångten av dessa gångna. Men efter att det är rätt, den rätta lossnen och mamma rönnar bara slå till och välja det som man kan. Ja, det var spalt ulden bollen vi hämtar vi mot köra fingersläv rom tar få bollen upp åt kanten. Blocker jack för och David kastar så vackra bollen där. 3-4 oj, han ändrar hin men då blir det en John Vante men bara kommer det gott så han kämpar efter nästa bollen där och kämpar efter nästa bollen och bara kastar sig efter han ändrar hin men i rom till Luxemburg och så är nu till Luxemburg och nu ropar jag för att ta kardan arm upp jag bara inte så täckt till det så hjälper faktiskt en rundan om som kommer att torska så det är torsdag banan och säkert för spelarna att gasteras av vattnet. Ja, hvis man glöjer där så kan det vara rymliga farligt så rönna torska till svaktan upp som man kan. Ja, Nutje Shea Luxemburg servar vi får bollen för längt att vi mot Karfinka. Görs du ständer faktiskt helt att Berglund till han tar nästa bollen upp och
kör alla till Bar Demon och Bar ska köra fingra sig rum här och han kör ett väl och välja dopus där till värre touch Luxemburg. Ja, Luxemburg tar stormar bara fram ett år tar vet ju en gång kan där just några utskiftning eller nu alltså till att sätta man ju men så där kör det bara och inte kommer för redan till här alltså tar mamma bara gör så förtjäntan till på en när man fär. Ja, tar sig rum och vi tar emot vi får Jörstertex där tar fotboll natter vi tar bort på kanten där och här Jalfinner och nu Jan Veje Simonsen på ett var hoppa upp och plocka den här Nutchange Diamond Mikael Konstantino plocka ner ett fantastiskt 28 Bar Demon för natta serva kommer en hoppserve tar Libro motor får går upp kanten blocken Jakon för akkurat David för kvar första bollen tar första bollen i rum här att det var bara tar bollen ut av kanten vi får en acker men vi är upp på kanten Jakon det blir så ping-pong i Mr. Tryon. Men David Hensen ända vi att han slår bollen väl kontrollera från kanten och point ner i spanna touch så ska vi så mer då. Yes, Ulja får nog stå där gott väderspel och gå all upp och Arnt här så Ulja gå blockar isen så här fick vi alla facetterna vi i fotbollen. Ja, vi server rum tar fotbollen upp på kanten diagonalen och sen Edvaren Erik Wepper han är 101 centimeter höver och han har ett rymligt gott avsett isen. Han står så kontrollerar i blocket Jokon och ut blocka out Jokon. 11 minuter till Luxemburg. Touchen Jonathan servar och mottagen Jokon blir en popgott. Han mottagen äntar att vi lyckas vi avskorna här av backvägen on 12 minuter till Luxemburg. 12 minuter till Luxemburg och i 3 set och det 2-0 till Luxemburg så här är väl vinner man tar sig väl längt efter vi får bollen upp på banan och på kanten David slår ut blåst till Diamond vi får bollen upp efter åter kastar sig rätt bollen och Görstam bara kvar fingra sig i rum tar får bollen upp här ut av diagonalen till Diamond det slår blåst chocken där fantastiskt Jan Veje Simonsen och David Hense blocka och vinkla blocken in mot minut 12 touch till Luxemburg och 3 sätten. Ja, alltså en av dem får för när vi då blocka Edvard och Diamond, diagonalen till Diamond. Go blocker. Halde att ja, 2 poäng till kanske till Ösnä kanske möter det snälla in man ska kanske tappa och kanske om man har en ta för hinna spela rennat någon annan låt. Ja, och nu får David Gosta tar för bollen upp. Jan får tar bollen och Jan kör andra bollen i rum. Och men vi får åter och så åter upp Jan från häver så åter ut av kanten David har stannar i blocka Diamond ut så block out Diamond. 12-11. Jag vet nog så fixt av Jan från han prövar där det bollen ner och touchar förra för att fram att han är för pröva att loppa den spanna. Ja, Röjner annars finner Hevingar är ut av kanten och nu börjar David spekla alltid jag kommer in och i dessen. Nu börjar han att slå på oss linjesmatcherna som vi då ser i händelsen och chatten nice ja. Så det är väldigt viktigt då får han in till att vi måste ha kampanjer in nice vi. Ja, och jag var i George så tyvärr en servefall 13-11 det var första servefall Jokon och i 3 set och så kommer tagen goar hoppser och mottagen chauffören går blir en popcorn mottagen hämtar länkväg någon att det var sint och Raiko teker så självan det efterföljande nu på nu ja vi självan säger men det kanske nästa som vi hade den självföljande till skilja att det är så första 11 till Luxemburg och Raiko teker första timeout i 3 set. Ja, och det må nice när för jag får stäcka som det ser ut nu så vinner vi en boll och tappar kanske en boll eller vinner 2 tappar 2. Så kvar för när vi har lockarna Lutsen in så missar vi åter och nu då är det några server mot och gå server från Diamond / ja. Men det så kanske som man inte förbinder kanske vi det. Vi plejer att gå bättre till det än akkurat här då. Ja, och första till Luxemburg tar vi att vi får akkurat bollen 3 att Rom mottagen är vanligt tar från gradsboll ut av kanten och en dubbellock Jokon men här han slår ut Jöknes ner så är körda det var 11 nej det var nog chans att man slår point till Jöknes blocken och 15-1 Luxemburg.
Ja, alltså blir öle ringt och inte få mot och upp och tar bara langa till så mata blir ringt alltså. Så vi må ha mer av hästen här som vi såg nu och få en gå mot och gå having och gossliga ut i kampen dömesa från David Esver. Så sen det mer att ta minne in om testet. Ja, det är det. 15-12 David för en gott slag från kanten här nere. 15-12 Luxemburg och för när servar ut av kanten till Luxemburg och i blocket jag kommer och så blir det en sån postkasse. Ja, det här där kommer sig rum och så är 16-12 till Luxemburg och tar skifta ut där nummer 9 för ut. Han heter Mikael Konstantinau och en kommer nummer 4 Laurent Webber. 16-tal Luxemburg och 3-1 Luxemburg. Förra servar 8 för tar motor ut av signalen David tar och lappar bollen på blocken. Han kommer som en chakt att tar haltan ska slå. Tar för upp på blocka och David äckliga fixt lappar här. Och pumpar 16-13. Han hade varit fantastiskt. Stolt att sucha. Ja, gott att sucha sort här Rickard. Ja, så hvis man inte klarar att slå så må man röna loppa och han kör det gott där. Ja, David för så serva go serve och tar ända vi under 8 för ner till men han lukar för bollen 3 för och vet att vi får så håll gratis boll och får väl upp och det är så bara Demon här som kommer upp på kanten och fantastiskt att nu bara för goa bollar han står måla bollen i blocken och ut blocka out 16-14 till Luxemburg David Hense servar hoppser Libro Jadam tar motor tar upp på mina blocken jag akkurat för till fjärna bollen för bollen upp på kanten och bara Demon här servar han med vid högra sort plock jo att han räcker bollen skarpt han får pumpblocken och han får för en kvar och ut 16-14. Ja, sönder öldans räkan så ytla här nu tar han hit Jacksonville men nu skulle det alltså efter inte missa mer bollar vi tar simpelt inte råd att missa mer bollar så vi må komma efter i distan beina vi. Ja, vi får alltså här vinner vi tar själva jag för här som sätter signalen till Görst Johansson och som säger här var högt till Görst och han där i blocken så tar imon och tabben sån block out och nu hade han för Atlan bollen för Atlan stått banan här och så 16-15 och det är så Ragnar Vaje servar och mottagar jag tar imon blir popgård någon för ända att vi tribun backvägen tribunen motor Höttle till Nutchatlen. 16 till Luxemburg och nu håller vi in här som du ser och vi ska hålla stand för en halva sant där 16. Han servar akkurat ner kanten i runt har få bollen upp ut av kanten och blockation och blockan. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt att höra att vi får en ordentlig block och tar vinklan mot mannen han är inte ger han för borta sig och nyer. Seichan och efterföljande nu tar så Ranko eller Krivo han är huvudvänjare tja. Luxemburg han tar timeout. Seichan men vi tar den här luckan stöv i öronsätt så det var Nujchan och tar han timeout och vinner så jag bara upp i slä så vi vänner det händer allt annat än det samma nu. Ja, det ska det helst inte. Nu må man vara klar på en väg om man kommer in efter och förvänta att nu kommer okkurs, nu kommer en reaktion och ett allop och vad tar det vill man nöjt till och bara hålla fokus och spela så snart som där häva och högt och ja. Det är bara ja. Det är bara. Det är det så nämt, det är det. Ja, det är så nämt. Nämnt att det säger. Ja, det är det. Säger Jan och vi ser vad får tar få kanske bollen i rummet lockon vi kör ut av kanten till Bar Demon här och han står i blocken och att han kommer ut akkurat menna. Fantastiskt. Achan Sejan till förjar. Så skiftar tar ut där nummer 6 för ut. Han har Noah Wolf. Och han är outside spiker sen här och inte som en Max Have. Han är en outside spiker. Så heter först vi är framme för mer än tar det 8-0. Ja, och spelar väl nu och ja, hatta säger det för tulja. Det är servofall från förra nu watch knäcka förra här. Ragnar Vaje kommer hopp så här mot duckar akkurat för sånt. Achan. Så kommer ett gång till Luxemburg och servar.
Hopps David tar motor. Jan Finner upp på mina. Tar fly ut blocken fantastiskt. Jan Weissman upp på mina bara var måra till ut blocken och mitten där nere golvet tar jag menna. Nu kan han för 3 set 2-0 och i setom. Ja, men det som jag skulle säga Jan att alltså en blocker till som är gott koffein shot alltså det ger så några orsko att man man enter livnar alltså out då ja på en ordentlig gåan boll och man ser det alltså nu likarna börjar vaknar efter nu center och liksom och beina vägen ta gå liksom full sig här ta kommer efter beina vägen så ja och att nu bara det man nu sa körde kvar hin vi hade det var Jan Weje tar bara för upp på blocka och 20 agent för Görstur server hoppser tar för bollen upp tar ut av kanten här är en dubbelblock vi åter blockar där här tar få tyvärr akkurat bollen upp här så backas där i rum åter tar motor Jan Finner kör upp på mina tar blocka vi får bollen upp där Jan Finner kör upp diagonal backspike Görstur det går loppar han snöjter han hoppar som man ska han hoppar högt och så ger han kommer i armen som man ska slå och blockar sig upp han tänker väl gå lopp smashar ner spanna oj nu tror jag att det var här hette det väl så ja det var det ja nu är det trust vi då så går så vi så långt framåt för hästen är det någon här och spelar väl och lighter av Görstur Johansson faktiskt i hästen är 17-8 nu. Han spelar öle väl och täcker uppåt för alltså några bultar att arbeta vi men löser det väl och nu släpper han röna sig vi servo åter. Ja. Och Luxemburg tar time out. Tar tagga så ett Anna och så kör de out. Och i 3 set oj nu tror jag till förjar. Detta är ordentligt. Nej, det är ordentligt dejligt och dejligt att röna pressa där och vet om vi inte klarar att vinna till set här. Vi skulle inte vara till lige som inte får set mot Luxemburg. Det vill vi heller inte. Så dejligt att vi kommer åter ur distan. Det är alltid gott för Kasiman. Flobels. Eisen för alla avskåren som kom ner och allt alltså. Ja, vi server Rom och tar för bollen på kanten och vi blockar där vi får en gradspot. Ut signal görs där point. Han kommer backspike och hoppar himmel högst där och i bossen tar mål men efterföljande han dätter alla som han är äntar hinnemenna. Ja, han nästan vid nät säger han. Ja, han är inte uttrack. Så att han tar hoppa men han var tyvärr nästan akkurat vid nät. Ja, men alltså på ett hävvink alltså man inte pjörsar pressan görs det att pjörsar pressan får fram till nätet att lägga alltså och nu gör väl efter en file serve mot och nu ska vi dansa efter halva fokus time out efter så jag vet inte nu får vi den lyssnare för försörjning. Jo för jag har time out efter det till 1-20 till Lux till förjar och tar gera så en utskiftning att ta hävarnot det är Simon Novais och så det här nu det är alltså för blocken för att ända eller för att stoppa all uppnåelse av förrjun hvis det kommer nu va? Ja, åter Jeremy Fight kom in och så ser vi där längt och ut Zero File tror jag att de ser för längt och gott chockon vi tackar för det och 22 förjar och i 3 set nu skiftar Tratter kommer hemvärn in efter Simon Novais och åttaren Jeremy Fight har sett akord en midblock in och tog hävarn ut. Och ta typ bättre för och så gör jag Sherfall. Vi ser vad var det man ser var 2 för 3 set. Tar kor upp backspike. Vi plockar där då får bollen upp. Attra backspike här bara längt åter. Det är bara mot och Jan backas upp på kanten David där för på blocken Liberty mot den kommer runt klock om man är Jan går åter ut på kanten David loppar och på med kommer han i pannekaka för att tacka och Lipro och så mot Karl backas lägger rum och en åter mot Jan finner upp där fly bara han kör han loppar bara på tar Karl nästa bollen i rummet bara vi får han upp åter David mot Finklas där i rum tyvärr så vi kör ut av kanten Karl har blockar så upp i blockar där ner även av den nästa mer ska sikra tar fjärna bollen 3-2 Detta är vad dåligt. Jag vill vinna, vi vinner vid detta sätt och jag gärna vill jag vill vinna dysten. Jag måste säga. Självföljseligt, det är väl öliga såtlet. Örliga blockar, nu har han haft näkra blockar i snärsett någon här. Ja, så att det här sker ser gott.
Ja, vi säger Rom tar från kanten och loppa. Här kommer vi till klara och bara de man tar backspike så tar fotbollen upp och fingras där Rom. Åter tar mot Leonfen. Leonfen ut av kanten David slår och i netkanten och täcker ner hin men oj, 8 för ner. Han får så kropande, ja först kropande han får så högt han slår ner nedkanten och för täcker ner mot mig in i nedkanten och täcker 8 för ner mot första domaren. David center här som andra domaren ner här Aloy. Och slår bollen efter 8 för när så första man här. 3-1 till Vargar och 3-2-0 sätter till Luxemburg. Luxemburg servar och längt åter och ut! Fantastiskt! Yes! Här så bollen för ut. Här så bollen Luxemburg vill ha ska vara inne. Luxemburg vill ha ska inne. Men jag säger jag alltid så akkurat för det. 4-1 till Vargar. Ja, nej var ordentligt lunch här domaren alltså men ja. Men alltså ja, alltså det är helt i linjen så är det bättre än domaren så. Ja, hon går för flash upp nu för vi säger Rom tar andra bollen vi vinner eller han kommer lockon här och David tar så lopp på smash i Rom med point för ping pong för akkurat i Rom vi till och ta ut av kanten David loppar tar för akkurat i blocken och får upp ut till kanten av loppa gör stor för han akkurat här för att uppa tar för uppa blocka en fullständigt ja, är inte grundat att få på lockar. Det får ju en jo till, nej får ju 2 jo till Vargar och 3 sättet till att det är sett. Bulter vinn Vargar ska en bolta till så är 2-1 och ett sätt till Luxemburg. Ja, alltså ja. Alltså Raigor inte blöjer på nu vi Jonfunner alltså så jag vet inte ordentligt kvart och i meningen är ja, jag tycker alltså jag vet inte om man vill ha en shooter ut eller långt ut av kanten ganska även ner det är ganska synd för slapp alltså men alltså man är ju tattare nu och man är över näkran tog ju ner dust någon era och ja ett på enga trätt vänande gång då och jag hoppas inte att Jonfunner för liksom nyår av vad som man vi färne här snär sätt ner det hoppas jag inte. Nej, men Askon är ordentligt vakna här nu. Det kan kanske kontroll till att alla ska vakna. Tar själva ut! Vi vinner det sättet! Tack för det! Servofile från Luxemburg. Det var alla snägga servofile till Kvarkan Alin och är sån 3-1 någon men 2 till 2 servofile förjar och 3 till Luxemburg och det är väl under kan man säga. Man säger att Alloy 4-5 servofile per set är acceptabelt Alloy. Ja, nu var väl möjligt att jag har glömt en låt var. Ja, men det blir nog inte vid. Vi har sån vi skulle hålla äger vi har en talvin i höllen som är bara gör den tannon för låten som är så tjocka så är det halva ändan men är lös längt och en tribun i vägen till hinna tallarna. Ja. Det är bara helt annan vägen. Nu hoppas jag att förngar vad säger man spelar vojare på det här det är sjätte år så där har varit just nu sista och kanske en tag som du säger klarar att kanske vinna det sättet jag tror och så kan allt hända hvis det klarar att det och komma ut i en tiebreaker så kan allt hända. Ja, är väl nog då och ända gott att sätta. Vi har snackat bara se om 3-1 Orsaka och till stövande 2-1 till Luxemburg här i Hölln i Halse är måndag camping. Och vi sätter lycka till in här och i crossley.
To the people on YouTube, welcome. We are still here in the Faroe Island at this under 20 men small country division championship in the Faroe Island. And tell us which team you're cheering for. The score is 2-1 to Luxembourg, and we're ahead to start on the fourth set. Vi får börja det är vit. Tar för börja nu, tar börja akkurat fjärde set här till 2-1 till Luxembourg och sätter vi får få bollen i rum till tar få bollen akkurat runt lockon där kostar diagonal David Henschen han målar blockar ju dömen ut och Leopold kommer kastande här i mot dömare var som han kan så smart pannagaggar bara men tog bättre än han försvinner. 8-0 för jag. Jan Finn Hansen servar tar kora upp till kanten där vi får akkurat bollen upp här är Jan Finn ungefär så tre gott i detta här och Ragnar Vaje går backa sig rum tar ut diagonalen där slig han kommer väl upp Edvard som har haft gott han tar rollet till eller hoppar här och han ligger så han längt under bollen och längt ut 2-0. Ja, det kan ju köra det helt då och men gott börja av förjon och kvar är vi ena svär se att det här så är det en servefaller. Så nu får jag ge. Ja, jag finner att jag en servefaller och jag vet inte vad det är vi har sett att det syns så men det är här också så ut 2-8 till förjar är Götland Halse och i fjärde setet men det är 2-8 set till Luxembourg. Vi får bara ta serva bollen i rum. Vi får bollen upp ut till Jörsta kanten och här är en monster blocker för Trutcher man som alla får komma händerna väl högt upp först och alla väl i rum och blocka bort ner goal Jock över den 2-2 12 timon Luxembourg servar Paul Bollendorf och Randar serva ut servefail från Luxembourg. Vi tackar för servefail Luxembourg 3-2 till förjar. Ja, alltså gott att man inte tappar mer på att en akkurat här och man stadväck helt hormonen av Luxembourg så det är positivt. Hickas ut. Ja, David Hensen servar och det var en mottagare som de ligger när vi nete och här var en korbollen ekla lockt upp. Typ så mycket lockt att han som ska kanten här ska stå hans där och i nete 4-2 till förjar. Och i fjärde setet David Hensen servar kommer en hoppserv. Och duckar väl Leopold som för bollen tar kora ut av diagonalen. Sen ett var där och blockar Jakob vi får åter så kommer bara korsa natt batter i rum och tar i panik för akkurat få där boll upp på kanten blockar Jakob för det tar boll upp åter att ut av kanten till Timon och blockar Jakob åter tar för åter boll upp Luxembourg backas där ut av diagonalen över och blockar Jakob 3 för gott blockar Jakob tar för åter boll upp på diagonalen där släger och förbi mitt blockar Jakob och åter blev stor över här till värre 4-3 men det vill säga fantastiskt att vi får blocka där så ofta och trutcha affärerna här uppe slä. Ja, gott ställa och gott komma upp av spelaren och att få sätta den där blocken här och till alltså äckliga viktigt och en sån där man måste koncentrera sig om allting inte bara leva av och ta emot. Nej, vi tar själva för bollen åter och vi får bollen upp och i rum till tar heva ut av kanten och snart trojaren han heter Max Have han hoppar högt och han länder an ett någon och över om förra män han är bollen det dör så vi vinner bollen 5-3 till förra Ragnar Vaje servar tar tacka yttermotor yes tar tacka yttermotor från pannekaka motor nej popcorn motor går där så kan bollen där Bollen ska man ska helst få den mitten av banan eller här till här var det men där ut första dagar vi tackar 4-6 till förjar och i fjärde set Ragnar Vaje kommer en hoppserv go serve längt att ta från väl bollen upp ut till kanten och förstiger pointa linje och ner av Jonfen han ständer rätt men akkurat för längt framme kanske 6-4 till förjar och i fjärde set 2-1 till Luxembourg. Ja, för frutslä av linje här så är inte reellt nämnt som vi spelar samt av linje och skulle fänga en boll upp som kommer point ja. Det är nog så ringt så ja, jag vet. Det sen så luggar mycket kvar man ständer på en annan mat att alltså så att det blir på annan mat. Ja, och tar servas Luxembourg servar i rum och vi får bollen upp och ska köra ut av kanten till
nej, han heter Jan Veje och han slår så när bara Demon slår så bollen han är längt efter banan faktiskt där han och i nätet tyvärr 6-5 för så vi tackar för här så för en servofall från Luxemburg han snär hoppar och han är kort bollen för en fras här och slår bollen i nätet 6-5 till förjar. 6-5 till förjar. Och Luxemburg servar där och Görstor servar om tar för bollen under kanten roll till rumblocken återtäcker med motor för längtan för punkten runt Luxemburg att tar ut backspike vi tar Görstor tar motor Jon för bollen in på banan åter till Görs som slår och tar första bollen runt locken Jon för förra fram och ränna för bollen i rum och för att Kaira nu säger att han är här är de första man säger att han jag vet Ger han här är alltid att han rollar nu. Nej, ja, hvis han är attre så är det att det får en slöja att göra. Men han är han framme? Är han framme? Jag finner hoppar upp fram i nät och Karbalten i rum och tar vinner Karbalten ner att rock men den första man säger att han är säger han Evertsak här? Eller jag säger han för att han var säger Evertsak. Block dömt ja. Ja, Block. Ja, vet jag öle underla där. Han är framme så nu och rönde köra bollen i rum och blev blockad. Då skulle så jag kan vara galvis här. Alltså han ständer visst var han spelade att så kunde han och jag var ju skifta plats här som där stannar kan ju i uppsättning. Ja. Möjligen han över helt att händerna var över hinner men att det är väl möjligt. Ja, okej. Det är så Tjej, nej, det var 6 till förjar och tar få nästan en gratis boll där. Och så blir Tjej tar själva så åter vi får bollen upp och dunterslä och tar få akkurat bollen i rum. David Hensen känns så backspike här. Och tar mo så får bollen bara backa sig i rum. Ja, och så får vi då på fly här på inte och nästa första bollen bort i rum att locka igen för den här var rota kanten till Barrer som står akkurat och i platsen och mästerferna fantastiskt. 8 Tjej till förjar här och Örons, orsaka med fjärde sätt. Jag alla var och jag kan lötna så spänt rösten. Det är 8 Tjej till förjar och i fjärde sättet 2 sätten till förjar. Så bara Demon för att serva för förjar kommer igen hoppserv. Tar väl motor kör ut av kanten. Där vill sli upp platsen Jakob och vi vinklar in på banan tar fatter kör upp ut av kanten. Där stiger åter tar motor. Jon von Hevar ut till David Hensa kanten och där och blockar och ja net tack för det Luxemburg var net mycket tjej till förjar och i fjärde sättet 2-1 sätten Luxemburg. Yes, men och ska tagas från oss när all upp någon här orda gott serve börjar vi gå serve och gott all upp från föring någon och ett gott slä från David som pressade hinnar till blån. Det är gott. Ja, det så vill serva Jakob Görstor och tar bollen ner 8 minuter tar från innerbanan och 3 så får där han akkurat vi får så en gradsboll till rum med boll och vi tar väl motor upp till Jofen som hävar till David Hense kanten och han hamrar det blockar så den fyra och tar backan 8 för ut och kan men så block out touch shade till förjar i fjärde sättet 2-1 sätten Luxemburg. Bara Demon hoppar servar i rum tar det motor kör upp att kanten loppar och pom loppsmarsar vi får han upp ut av kanten David han loppsmarsar i rum och vi får tar få här Trutchemans nästa via men bollen kommer omgående mer än halva meter upp från Mötlund här ligger Trutchemans så sitter gullen och nattarna där. Ja, och äntligen så kör vi David som vet vad säga hindus någon som häver ett arsenal av alloppe och isär och kan göra allt. Ja, för gott att så ett vi skäller för här och nu Gerard har Luxemburg utskiftning ut för nummer 6 Noah Wolf och in kommer Nutche Mikael där är en 2 outside spikar som på de platser och vi servar i rum och tar vi kast ut av kanten och tar vi sly på fram det är inte så mycket men man har ganska räcka ner kanten av blocken Atlanta men vi vinner bollen tar så ut vi tackar för en halv tjej till förra i fjärde sättet. Bara det man kommer servar tar tacka rymd till motor backas där kommer upp till mitt på minut och lopp i rum vi får akkurat bort upp i ärjat och åter man bara på köra backas där i rum Liberty time tar motor tar kör ut av kanten och tar sig upp platsen så kommer ner vitt ute oj akkurat åt över den blockan akkurat 8 för den att det var synd 12-8 till förjar och i fjärde sättet.
Ja, det var inte näck. Han sa härifrån så nästan luggar går ut som jag var ute men så det var äckligt lite. Ja, det var synd. Manglar i äckliga lite ju. Och 12-8 till Följar i fjärde setet. Här i Hölln i Halsen. Men det är 2-1 till Luxemburg. Och Simon Hevan Luxemburg servar vi får bollen upp på kanten och David Lopp smashar han i rummet bara tar få han akkurat upp backa sig från Liberty där med Rom Liberty jocken till mot Jan kör ut av kanten David slår helt åter tar få akkurat bollen upp här så är fingrar sig ut av kanten och Loppa för längt och räcker antennerna till att se att bollen blir ute ta automatiskt bara ut och sträcker antennerna och så kvärnan till antennen kör hatt 13-8 till Följar och i fjärde set i Hölln i Hals EM underkampen O20 för män. 2-1 till Luxemburg. Bara Jan Weijer servar, tar Karstö tar kort upp av Mina och bara sänder åter han med fingrar slä. Fantastiskt! Vi vinner, vi får bollen upp här och tar bara sänder åter han är till 3 bollar som smäller om bara sänder högt åter av backlinjerna. Högt åter och hela posten stille och rollet högt upp i rum och här står Anchen Luxemburgare här står alla och hittar till sån här så salja pena bollen som kommer i rum och detta ner i golvet. Vi tackar för det. Första 8 till Följar. Ja, nu är man nog kanske en stöv och här Luxemburg kanske missar fokus han har låt och tar blåa frustrerade nu och det är bara till största Oslo-föringarna att man nu är väl lite spelet och upp och börjar att spela floppet och inte gänga och bara och ja, jag vet inte vad man säger. Alltså dallen jag vet någon som jag vet inte som vi såg i första set så man kommer det riktigt kommer igång. Men nu så är man nu är det ordentligt kommer igång. Då nu är det spänt nu ordentligt. Ja, och Luxemburg tog så time out här till 14-8 och nu är förbi av det gång där till Jan Weijer servar i rum och tar få bollen på mina vi får akkurat där och här så Jan Weijer kort backa sig bort i rum. Han typ akkurat tar få bollen upp ut av signalen och han kommer högt och slår ut. Alltså nu kommer himmelhögt. Han var gott ansättas med den. Han är 102% med över. Han var väl överhåll inte halva med upp från vattnet och servar ut 15-8 till Följar. Ja, så är det ju att rycka nu och dem alla för och det är väl jag säger inte. Det är inte. Nej. Bara Dimon, nej, orsaka Jan Weijer sen sen kommer hopps här och han servar points och ger en serverfoil här. Jag hade nummer 2 serverfoil jag för och i fjärde set 15 till Följar. Nu kan jag Dimon servar Mikaelis och vi får bollen upp David Makar bara fingersla i rum. Tar får bollen väl upp han kör hävar så Libro kommer och kör backa där. Och i blocket Jakob tar får bollen upp att ut av signalen. Tar först och i blocket Jakob vi är för Tvärfyr kör ut av signalen är Edvard Erik Wepper och han står tvärfyr i blocken 17 för när han Portugal jag tar imon vi får att det är fantastiskt 16 nutcha det är gott att se blocken ordentligt rycker nu alltså och shot med det finns fly för block så jag färden ganska mer tar det men nu för då följa klockan. Ja, helt otroligt stort och vi får nästan allt upp att nu all upp någon. Och vi tar och slår i köknen ordentligt nu att det är relativt så att det. Ja, tar få bollen akkurat från backlinjen och ut. Alltså Botsen ändar till Morstad. Botsen tar styr från förjon och till tar få bollen upp och en center helt attra backlinjen. Lipro med häva 3 bollen i rum. Åter tar motor upp här till David och Dignalnon och Morar i blocken blockout. Sejan mot till Följar. Och i fjärde setet Jan Hansen för att serva. Oj, serverfoil. Serverfoil, en trutcha serverfoil av Följar just nu här i fjärde setet till 2-1 set mot Luxemburg. Och i halvtid efter Luxemburg så är en 2 serverfoil av Lloyd. Det är Sejan toucha till Följar. Här i fjärde setet. Talvarn till Diamond för att serva. Paul bollen drar födan. Och vi tar emot Jan för Matjar på backa släppa till nästa boll för i rummet och yes. Net sätta i blocker. Ja, i blocker där. Ett lag. Ja, det var inte nät eller nej, allt det var nät, allt jag dömde för nät allt. Jag såg att Trojan han vände sig bara ordentligt späckliga vi och inte på marken så down är säkert nät. Det var fantastiskt. Jag touchade till Följar här. David Hensen servar tar få bollen upp ut av kanten. Han slår kommer onkel. Han kommer himmelhögt det är snart Trojan och han slår i nätet och
Vänjar just då men ett viljande Ranguel Kriol han ger en utskiftning tar tröjan ut. Tröjan tar ut Max har vi ett ran och så kom nummer 6 in Noah Wagner. Nej, 5 kom in Tim Consemius. Och tar David serva boina vi han och Tim Ferrero sen Tim gör det rätt vänjar till Luxemburg kör den 5 in. 5 tar David Gero är rätt han servar an den första mannen kalter där akkurat kom in. Men han får akkurat upp och så får han ett viljande bollen ut av kanten och han lopp smashar han i Roy Chakon Nurchan 11 till förra i fjärde set. Ja, det är en sån boll som hämtar. Nu ska vi bara upp på resten där. Det var inte vid. Ja, det var inte hästvär men jag vant att det blev över. Nu spelar vi näck bättre på ena vägen och pressar där mer och vi har några poäng att lucka som arbetar vi nu va så väl någon det kommer vi köra det hem. Ja, det är nöjt halt här förstår Jakob för att signalen men han tog väl för ut. Och snöjtantal Luxemburg till förjar tar sig här vi får akkurat upp och får ut till Barrer och han kanten tar upp på mina så blir det en playboll till vi får upp väl upp och ut av kanten till Barrer han står i blåst time och tar akkurat in där Leipzig och de tar så bara 3 boll backa sig rum Jan funner för bollen ut av signalen står i blåsten och ut Görstor där vi tar med upp till Jan funner här han har rätt runt sig till signalen och här Görstor kommer där i blåsten och ut 20-12 till förjar. Detta är dåligt men det som är mig mest här nu att det är 2-8 till Luxemburg. För jag kan vara maximalt 2 steg procedures ner distan här och det är så för lite men jag vill säga att det är ganska mer detta är när man vinner ganska möter hästen goa Luxemburg in här. Nu vinner åter tror jag tar Luxemburg serva tar tag mot Luxemburg och så blir det en mötaka och där uppe min orsaka mötakan tar hevas upp på mina och sån här mimaren så tar man smashar bollen smashar för en exakt men det kommer att lugga som mycket för att bollen för ut gott för Okon och 21-12 till förjar i fjärde setet 2-1 Luxemburg. Ja, men det var ju strax vi är inte mer häpna ganska utgör så hej man ganska klara vunna lika väl om man bara har bruk för 5 steg nära. Så vid är du här och det är fantastiskt att man är uppe i här som i mitten take Wallin i resten ja så det är ordentligt stolt att så. Ja, och det var så början av det på 18-0 Luxemburg har tagit 2 timeout här i fjärde setet och inte efter förjar har inte timeout tagit till 21-12 förjar. Och till Ragnar Vajeservar tar tag mot det och köra stått upp på kanten eller Miman här som kommer och vi får bollen upp där. Bara för bollen ut i kanten och här rycker blocken så tar man nu och tar blocka och här var ringt att ta emot när Jakob skulle säkra den volten han kommer vi neckvar för och tar hej och kraft en synte bättre reflexer här. Så att man har goda reflexer så hej finns bollen upp. Ett lamar helt 21-13 till förjar Luxemburg servar 5 minuter mer ner kvar vi upp ut av signalen här som görs det blottar så tar vi får vatten väl upp att ut till görs det han lopp smashar om där får bollen upp ut av kanten så tar man Muchan ska loppa fantastiskt Muchan ska loppa Mikael loppar och han helt ganska servera hackar upp en kvart ner och loppar och ner till 22-13 till förjar. Ja, gott steg på här. Gott att det inte åt sig mer upp till att och fantastiskt Görstor fantastiskt serva han kommer under hoppserv och han battren kommer även luttla fjärda vi haltar den kommer nät eller ja det genos men han kommer nät kanten och detta akkurat på ner Luxemburg men servas 3-13 till förjar. Görstor servator tar få bollen upp ut av kanten och blockar Jakob för akkurat bollen upp utblocken och bara kastar sig för första bollen upp och så kommer Jan funderar på nästa boll upp men här är för sent där är för lite fel hatta till första så tror vi värre är så vinner Luxemburg bollen 3-14 till förjar och fjärde setet 2-1 mot Luxemburg 2-1 till Luxemburg orsakan toucharen Chatarmon servar Maxime vi får bollen ut av kanten till Bar och han servar diagonalt ut 3-15 alltså det är färdigt nu till hvis Luxemburg kommer igång till så kommer det strykas det och vi fintar sättet så att de vill förra vinna här detta fjärde sättet så.
Ja, men himmen alltså hvis vi vinner sätter ganska vi all upp on eller vi go on outsök någon så är det okej eller gala. Ja, och tar sig vad vi får Jalen som flight slår bollen tar från akkurat upp och kommer lopp smash bara inte av kurva. Jonfinn går så ut att signalen till Görst backspike och tar kör tag väl med det nästa boll i rum vi får väl bollen upp här åter Libro och tar styr backspike tar för bollen upp ut backspike Chataimon. Ja, här bara inte åter får vi bollen upp ut av backspike Jockarnas Görst här bara tar backas där tar tar kör backas slår 3 för den till Jonfinn kör nästa boll runt tar kastar sig. Fantastiskt av Jonfinn här. Fantastiskt. Han kör nästa boll upp Jonfinn som inte överrösna att han Luka loppar här. Jonfinn är 190% med där så han kommer runt högt upp på vänster där så att han Luka loppar bollen nu. Och 4-25 sett bollar här i fjärde setet. Par dimman servar. Oj, Gerard serverfoil där. Och halt jag förra här var en 4 serverfoiler nu. 4-16 till förra fjärde setet mot Luxemburg men det är 2-17 till Luxemburg. Det är gott alltså. Ja, det är gott och han Luxemburgs vänner han ser frustrerad ut. Så det ser gott ut det där. Asen är ute ja. Så men ja, Sejan får ju ja, det är point. Hvis vi vinner det här så är det nytt sätt och nytt sätt är det nytt början så det bara sätta sig upp till det och så går man vinner det. Ja, vi får akkurat bollen upp att ha själva och så blir stående till varje ut. Får ju säga till förjar. Luxemburg servar. Vi får honom upp David. Ska komma med in lopparen där. Och tar en spelare så tar han efter där. Helt han han är vilt snart touchar Edvard när han täcks sparkar bollen ut. Tar slåa kanten blocka oj tar slåa Orsaka Luxemburg. Kommer på kanten och slår i blocket Jokon och ut blocka out. 4-20 till förjar och nu täcker Rajko Petrovic vänjer och 20 mån första lansen tar han ett timeout. Och ja, senast timeout var stavan 1-12 till förjar och tar Luxemburg timeout. Nu är förjar 4-20 och förjar tar timeout. Vi har vunnit 30 bollar sen senast timeout. Tar vunnit 6 bollar. Ja, men hade det som hänt och det är ett gott liv spel mot oss så det pjus man inte fått för om tar vinna några bollar mer än vita än lite. Vi skulle väl ha en 3 nu så kör vi där hem i femte setet till Ibs Jungle Lotto. Ja, så är Hevarns Taimon Simon Novais och helt ut alla så GT med till. Så var vi får bollen ut av kanten David Lopp smashar han akkurat i rum. Tar få så akkurat upp och signalen och slår bollen vi får honom upp ut av kanten David Yes, David tar styr bollen och i blocket av Taimon och ut. Blockout. Fantastiskt. 2-2 höllen ja Hals. Achan 25 Achan vinner förjar. Förjar vinner 25 Achan och Lloyd en trutcher Lloyd servefaller pass till Berlin här och i fjärde setet. Nu skulle det så kasta ment om att det vita kvar ska börja och kvar är halva men det skulle vilja vara. Och 25 Achan till förjar till 2-2 i setten. Första set vann Luxemburg med 12, andra set 25-20 och tredje set vinner förra 25-20 och fjärde 25-18. Vi ska ta stort samman om fjärde set hans rån. Ja, alltså väl spelat, förra spel väl öliga väl, gott all uppspel och väldigt spel och där fick upp blocken och köra öliga väl. Och i mean hitlig tar gör du hitlig mer och mer frustrera och det är kanske taktiken som man ska bruka. Så det var som vi vet kan se man spott i första setet det är att aldrig missa vunna så det är allt till alltså lovat ett set är sett och man kan alltid komma åt. Ja, akkurat det har sett och bönande är så runt floppas vallar som kanske höra och så det här att det är bara blev vi kämpa alltså det sa egentligen svårt ju helst att han första set och så man tar på andra set att man har tagit 2-0 och nu är jämnt alltså men det som är så mest ärligt är att Luxemburg har nu 6 steg förra har nu 6 steg är den här listan hade Berlin linje 4 och 6 steg men här är bara 2 steg att spela om alla vinner för 2 steg höst det snön och tappar för 8 steg
Och så förra kan komma upp på Sverige kunde bara komma upp på 60 och så tog värre men att det är väldigt gott att ända väl. Ja, men så ändar man ovanpå, ja, så ändar man vid en säker och det är eisen viktigt alltid. Det är eisen öle viktigt. Så man ändå vart 2. Så man är helt inte van vi är inte van vid att vinna så här kappingar. Vi har inte vunnit en sån här kappingar för år ja. Det är lucka kvinnorna ganska alltid möjligt att ha vunnit ankra men annars är man inte van och själv inte att runka sig ner och det är väl rävliga när jag säger till Akon. Det är att få så här mans söjorna upp på köra en center hackre nivå en kanske hon över och nekta sen så här. Ja. Vi tackar alla och sluga sätta till tojen här i Crossley och så tar toer till vi vet här på så sätter på Atlock. Tack för det här herren. Ja, här går så en god början på 5:e setet till 2-0 till Fajar och i säsong 5:e setet och nu blir 3-0. Joffen Hansen det servar räkar Annette kanten och det ser tvillingen inte där man annar hävar hin Librock på i kassas efter bollen och andra där förfärdra boll för det till och boll för backlinjerna är chat Timon. Och till 3-0 Fajar. Detta var en fantastisk början och på 4:e set 2-2 i setten där då heter Adrian Jalbrodaren tiebreaker 3-0 Fajar alltså. Ja, och det är rätt viktigt att få en gå början på det 5:e setet och det är så stort. Så det här är tror jag ser viktig poäng som kommer komma och till goar sätten så det är gott. Gå början. Ja, så är klart att börja efter på att han timeout. Han vänjer sig där man över till första timeout i 5:e setet. Jonsen servar längt efter tar för bollen ut av kanten tar mot loppa bollen i rum. Vi får bollen upp Jonsen här Tromsø David Hensa att Dignalnon han står point och han står harst och tyvärr är alltså han löser för lite av handlin ja här ska Karl handlin löser där mer men bollen för ut 3-8 till Fajar mot Luxemburg servar och som heter Paul Bollendorf servar standserv längt efter 8 tar emot Jonfen här var Tromsø till David Dignalnon han trustar nu i platsen David så så mycket nära att han matchar det här men han kommer nu David har gott avsett och 4-8 till Fajar 5:e setet. Ja, det är gott att man inte håller sig efter här och efter visar David att inte att man kan och det är så väldigt viktigt att han kör nu att det är första sättet. Ja, 4-8 tar mål. Vi ser vi Rom tar mål tacka backaslag och Karl Rom Jonsen kör ut av kanten bara tar upp och han målar till. Han står i tjockna blottarna. Ser Anon att här är Jim med 100%. Bollen är i nätet men är hamnar bara i tjockna blottarna och han får i blottarna och ner tar han med så kallar postkasse 5-8. Han det dåligt att söka. Dejligt att söka. All Soringar där. Yes, David Hensen servar. Tar kör ut av kanten. Och i nätet. Det får ju inte ta mål. Laurent Webber smashar bollen och i nätet från kanten och nu 6-8 till Fajar 5:e setet. Detta är stottligt och nu är det Askar börjar vakna men jag hade att det kunde gå fler Askar vakna. Ja och nu börjar ordentligt löv nu och vi har finns en sångsektion i övrigt att akkurat så det här är öjligt.
Ja, och vi server om och tar för kanten, vi får blocka. Och så mot att köra backaslag om till han kör han heter Görstor Johansson till så mycket när här backsparken John att han är nöjd att loppa bollen och loppar längt efter två värre för han akkurat ut av Berglund. 6-2 till förra 15 set 2-2 17 heter Alexander spelar på 15 2 skulle två pass där i Ramon. Edvard Erik Webber kommer han hoppser. Otto tar motor. Jonfun har varit som backspark David kommer fantastiskt David kommer neckar här från backspark och bed i mitten av banan hoppar himmelhögt som man ska blocka som man ska smasha. Och han tar väl och lopp smashar bollen och sen var det de som får upp och blocka för kraft fingrarna och igen tar över 9 och tar bollen visst shade fel för här. Vi servar Ragnar i serveron tar motor kör upp på mina och Ragnar för boll upp gott där var Jonfun ut bara och han ställer pumpa bollen tar köra backspike och tar vi får bollen upp Ragnar Vaje häver ut till Görstor och köra backaslag rum tar dag motor upp ut av kanten där stiger oj nät och för bollen asiatiskt när föraren han var om det var så nät att dubbelblad till så lycka mycket vi vinner bollen 8-2 till förjar och vi skiftar så jätte fantastiskt. Ja, det är gott. Nu är det nästan så när man smackar skirorna. Men öliga gott spalt, goda blockar. Att frustrera lite hinnerna. Tar börjar gränja syndron och dömkan. Kunde gott dömt dubbelslag här mot Ragnar men väl så inte gör det. Jag hade alltid att hvis man väljer så som man det som man nöjd att hålla linjerna då kanske inte bara döma ankran och då inte döma ankran annan så och till alltid går så stöjer och destrenerar allt. Ja 8-2 och nu har skiftar vi Soje. Kan man spela i femte Janbradaren tiebreakern skift man Soje där Anneli som Legion först 8 så blir det skift Soje till Antje. Och förra vann 3-0 Liechtenstein jag vet för det här vi kör över här 8-3 vi server om och ja, Liechtenstein orsakar Luxemburg vinner bollen 8-3 för fjärde femte set. Det ska se att man skift 7 till 8 tar man kommer upp i 8. Det är första som kämpar på 8 och vi får så bollen ner upp på kanten där stiger i blocken push out. Yes! Push out där vid vinnande bollen. Nutche 3 till fjärde femte set. Detta väl och är lite spänt. Ja, att det är akkurat det som jag tog som att det är jävligt gott att Lypro kör förjon att fänga den här bollen upp att äckliga klockspel. Och här kommer ett dontor smash från Luxemburg upp i Amini här. Och en chans men det som säger Arne att han häver inte lika för tatt och han läcker han Luik som i blocken och Lypro är här ner under fänger han upp som man får nytt alla på. Äckliga gott spel för. Ja, Nutche 4 till förjar. Mycket förhållande för Luxemburg server Maxime Hoffman server vi får bollen upp ut av backspark till Görstor han där och han kommer backspark här bara och mora till motorkan champ 400 med Laurent blir så en popcorn och för ping ut det på den där ligger vi att den domarboard ligger vi kameramän för Fädras bollen där. Och så blir utskiftning till Tucci 4 till förra femte set. Luxemburg skiftar ut. Det är nummer 4 Laurent Webber för ut och in kommer nummer 6 Noah Wolf och Tavosiatea tar bara tacka och skifta outside spikara skiftar ut om så kommer Bardi man vinner hoppserver ducka ner väl tar få akkurat andra bollen på inte rum Jonfun kör nej David tar väl emot och Jonfun ständer bara för längt fram ner och han misskyller kan han era banan annars var Moines gå John och 25 till förrar och i femte set. Alltså ett race jag inte gör för neckväl så här. Inte gör att det är till ett tänk nu och få den goda motor går vi ha allt vi med och alla öppna så det är inte en grund till att det är. Nej, vi får så bollen tar blockar först för David Finch bollen vi får andra bollen i rum tar block och så andra bollen lopp andra bollen i rum görs de köra backas där på i rum tar vi får så bollen ut av Dignalen tar stiger och i blåst i chocken ner att förra männen tar få bollen upp tar Astrid ut av Dignalen eller Edvard han slår längt att det gott bara han kastar sig bollen för att Jonfun ut av kanten David där man loppar längt efter tar få bollen ut av synkant en hoppar vi blockan och Jonfun tog iväg och i sint Jonfun han får inte bollen Astrid upp han blockar det 9 och ska han få all på bollen upp här Moines ner och Salja gå till Moines ner gå John här
Men tog värre så inte ferande bollen han detta bara ner av bollen 26 till förjar och Raiko tar timeout. Välskyldigt att han tar timeout. Ja, han är heller inte blöjer nu alltså det alltså man må hålla hötte och man må hålla fokus och det ger man vi att spela lika alla tøyna eller ja vad ska man mena alltså man inte liksom man inte ger Röjner att finna på och Röjner och jag ska vinna distance själv och så där man spelar efter plan liksom allt tøyna och inte missa fokus det är sälja nu i 15 set måste alltså vara alfa och omega alltså. Ja, Luxemburg tog timeout har då 3-0 till förjar. Nu tycker förjar timeout till 26 till förjar och förjar Bejatter till Simon hemma till Simon. Yes, kommer hopp och serve foil. Detta är fantastiskt 11-6 till förjar. Och i 15 set det som är mest argrever alltså till det att vi får bara 60 och Luxemburg ger sig det är störst lever men och vi vet här var stadigt en annan plats. Ja, det är alltså en fantastisk dyster. En god dyster. Akkurat som Mujar så en god dyster att vinna snett här. Att han har ganska ta skuffelse som är jar som vi såg vi göra. Så nu är Simpen inte att fejla här Chadamonas. Det är jävla viktigt att vinna den här dysten. Det vill jag säga. Om inte annars så för framtiden så flowet någon till att det ser här förran här är så onker att här kommer här en två tror jag fyra såna kappingar att träta. Ja, och nu tar vi hänsyn tyvärr loppa igen oj nät var allt för tyvärr loppa han var inte för så han loppa i oj nät 11 shade förgar. Vi får bollen upp här och Görstur kommer upp mora till här och Iver track. Görstur spelar attre. Kommer hoppar backspike på position A. Och tyvärr så är han just Iver track. Han har ett gott slag från honom här 11-8. 11-8 till förjar 15 set. Luxemburg servar längt åter. Vi får bollen på från röda kanten. David Hense, David står för blocken Liber som för bollen. Vi har upp här röda kanten och Tevers rullar i rum. Vi får bollen upp Jonfen kör ut till David Hense kanten. David Lopp smashar på mer. Det tar på vi är akkurat bollen i rummet var. Och åter kör backa så David och för detta bollen loppar han i rummet. Tar hem upp på signal. Tevers ligger i blocken Jakob vi får bollen upp. Jonfen kör till Bardi man B. Han slår han ner ut. Bardi kommer backspike från position på B och där mitt av banan och han slår bollen ut efter Dorstedt där 11-0. Vi var framme från vi fyra bollen nu på 2 månader 1-0 till förra 15 set. Ja, nu ska vi dansa lös efter. Jag vant i att Raiko tar time out rättliga kött hvis det inte bröt stock där nu. Ja, och till här brottest. Vi tar serva Luxemburg server om vi tar motor upp ut till Jonfen han här var David Hense han måra till här blocket 4 och han för oj blocken och oj antennerna och så bara ut vi vinner den här till 12-0 till 12-0 till förra 15 set. Kom så förra. Jonfen Hansen för att serva. Kommer Lutler hopps här. Längt efter. Nej, Libro tar emot ut av kanten. Där slår oj blocken och David Össamad där. Han för oj blocken för och Jökno David och räkar Jonfen och i ansiktet. Han har en chans här Jonfen att få den här bollen. Det är tillfälligt bollar. 12 till förjar mot Luxemburg. Tar flita sig av banan här som hävar ner alltså tar smarter. Ja, men jag har faktiskt tar göra förgång Ice så det är att det är också taktiskt tar pröva av här det vet jag. Ja, det har vi själv gott så är fullt spel här bara. Tar vi får bollen över om till tar männa tar häva ut och signal rätt varn. Han som hoppar högt att Erik Weber run och han slår oj blocken och ut block out 12 till förra 15 set. 12 var Diamond server. Par tek motor Jonfen här upp till Görsta signalen och Görsta så aj han ska slå linje. Man slår mitten blocken och antennerna och bollen för ut. Och ja, 12 och spelar på 15 men tot för bollar mån. Ja, det är full Lutsen så när man över blacka lasten vecka är Lutsen då vet det. Jag vet efter och jag säger här grövning här vi har bruk för att vinna bollen här. Ja, och här vinner. Aj, nu helt David vann den bollen här. Det var hela David att signalen men bollen ligger för nära nät nu så David trustar han i blocken men i halvtiden så räcker ut David åter. Och vi är ju till Chile stöv nu alltså Luxemburg vinner bollen och Chile stöv att det är 13-tal till Luxemburg. Vi tar vi framåt för vi får bollen väl och vill att det var 3-0 och 6 bollar i inlåten där vi köpt 7 och tar 8-2.
så tar Reiko timeout här då 26 och nu är 13-12 till Luxemburg. Vi där är framme för nu. Att alla här i finta sättet och nu är vi knappt 18 för nu. Ja, och alltså jag vet inte vad man ser nu alltså man sitter efter Lutsender av Pulsen som har första sätt här men alltså vi må för allt och i världen inte lätt att glömma alltså där nu man kan svära till alltså må få en god hävning på Janfen nu och så må vi simpelt vinna bollen. Ja, Talvard att Diamond servar här på Paul bollen där. Vi får bollen upp på diagonalen. David Henses där i blocken tar för bollen upp. Och här är Michel Jäger och här är föring med okej lugga mycket domar och vi får nu ut av kanten Görstor Moran i blocken tar för bollen upp här. Där vill häva ut av kanten Finkrasley rom Bar Demon tag med Jan Fransen här som David Hense att diagonalen och där ja! David där mitt blocken och i galvi här. 13 och 15 sätter. Det är spännande. Ja, det är ganska viktigt att bollar och i dysten att det här smash är som David gör det här. Går hävingar från Janfen han vi ska gå en spektakulär gång efter nu. Hej Trudger finnar hävingar här till Endans. Och 13-13 till Eira lätta sig göra. Alltså nu får vi en goan server alltså att David för att serva. Så är hopp verkligen att han klarar att serva en tvärbollar nu ja. Han klarar serva då hem. Det är väldigt stort. Det är väldigt Alex. Halja stort. Det är pura in i röj. Jag hoppas under in och nu kommer det här Kaurjoken här att högre för och kommer fram till bantan så långt som möjligt och jag hoppas bara att lika här att det är stort att söka. Ordla stort att söka 13 och Berlin har brukt så in 2 timeout. Bay för Luxemburg. Här 4 timeout var 2 pass. Nu får det gång att David Hense 13 David Hense hoppserv. Hon svävar väl och tar få bollen upp ut av kanten till Timon. Det vill loppa i rum. Vi använder tag med åter David kör till Bar Demon. Där Bar tyvärr måste finka sig i rum. Tar få väl upp. Han går nästa bollen i rum här. Nästa bollen i rum och kan flytta den fyra. Att han säger att för Hevaren han är framme tyvärr. Han Hevaren kör andra bollen i rum och Hevaren ja, här var en ratter. Nej, här var en värrat. Okej, här var en värrat. Vi tar akkurat diskussioner här nu med den första andra domarna. Då särst han ränder att lita sig här. Dignaldren för att häva nu. Nej, att serva nu va. Så vi ser dignaldren för att serva nu till mest det här var en värrat så mest att han var överblock eller han var utsackat då. Han var övergå så ja, ta bort det att ja, häcka så ut. Yes. Här var det Timon. Det var rätt som vi gör sin helt själva. Att här var den. Han kör nästa boll upp tar vi 10 meter upp till Hevaren så Simon nummer 8. Simon Noise. Han hoppar upp och går nästa boll till rum och tar en slag till floppaten. Han spelar attrade första träffen match på det fire. Där han så servar och tycker ner. Vi alltid får akrobat upp att signalen där vi loppar rum vi får akrobat upp och tre att vi rum men vi får en rum. Kan Hevaren går upp ut av kanten. Där vill blocka vi får en upp åter. Jan finner kan Heva du Heva det signal Görstor där. Och det vinner! Ja! Vi vinner nästan. Här är det fantastiskt. Färjar vänder 15-13 till Färjar här och i vinter sättet det var fan troligt. Ja, nu vet jag det att nu omringar där domarna sen och jag vet väl att det var ja, gränsen ja så att det var vill säga drömlig helt då men helt och Salja Stottler att jag vill klara att alltså det här första bollen där och hade väl vändpunkt här så det bottlet av Luxemburg och men helt otroligt flott och ett otroligt gott att vinna dysten vi en god släge till Emtans alltså ett gott all till Emtans att vinna på andra matan rätta matan och inte på grund av fejler från Henlinon så att det var äggligt sådant. Och nu har det vunnit mot Henlinon som vinner kampen till en söt serie så själv. Ja, och att han bollen då tar om här då sen och döma att det var kanske att kunde vara en föringen här att det är 14-13 men tälla jag vid den joy. Nej, nu kan det göra samma alltså och jag kan det göra samma men det skiljer väl om där är Lutsen skuffar till släckte alltså. Det skiljer väl.
Men helt otroligt väl kämpa av Onkara Fyrum. Jag kom efter att han har över 18-4-2-0. Och så från såg ut som totalt har mist mot det och så bara kom efter ut och hade tog flowball är så fantastiskt spel till att allt kan hända här alltså.